När det så kallade lagerhuset vid Hörlinsplats plats togs i bruk 1920 var det det första i sitt slag i landet och en direkt föregångare till frihamnen. Köpmännen i Göteborg hade under lång tid intresserat sig för frilagerlösningar liknande det som fanns i Danmark och Norge. Bygget av huset i tre plan samt källar och vindsvåning påbörjades våren 1917 och togs i bruk den 1 oktober 1920 efter ritningar av arkitekt Carl Samuelsson. De fyra översta våningarna utgjordes av lagerlokaler medan bottenvåningen var avsedd för tullbehandling av gods. Inget gods fick lämna frilagerbyggnaden förrän tullbehandlingen var klar och godset räknades som inkommit i Sverige först när det lämnade byggnaden. Här kunde varor tas in från båtar i Rosenlundskanalen genom den mer än våningshöga porten. Därefter vägdes och förtullades varorna för att sedan lämnas ut på den motsatta långsidan. Då Göteborg bara några år senare fick sin frihamn förlorade frilagret sin betydelse och blev istället en vanlig lagerlokal. En sammanslutning av Västra Sveriges mejerier, VMC, flyttade in i två tredjedelar av huset. Frilagret fick därför namnet Ostlagret i Folkmund, vilket lever kvar än idag. Osthanteringen fortsatte till 1964, då Ala tog över VMCs roll och flyttade verksamheten till Kallebäck. Sedan 1999 inrymmer byggnaden en blandning av restauranger, bokförlag, kulturverkstäder och senare kopplade till Riksteatern. I augusti 2012 invigdes dessutom ett nytt kulturhus för unga ljuset, huset, som i oktober samma år fick namnet Frilagret.